dort. Ett. Två. Kör. Kilometertiden i dagens andra provlopp blev 1:20. Första 1022, sista 516,5. Vi ber alla spola av sina nummer och brickor ordentligt, tvätta av lånevagnar. Påminner om att blåstugan är öppen en stund till för fika, så gå gärna dit. Och köp lite fika när de är så snälla öppet. Och ni som går licenskursen, vi ska ha en rundvandring. Så ni kommer till mållinjen, går över publikplats, så ska vi träffas här uppe i måldomarnämnden. Klockan 13:00 kan ni befinna er här nere vid mållinjen. Tack för idag.